Rallala, rallala, solen lyser på Smögen idag. Rallala, så roligt har vi det på vårt jobb. Vi befinner oss på en kaj på Smögen utanför Fiskarföreningen Nordens lokaler. Där man då tillverkar och reparerar redskap, och man har även tid med att titta på framtiden och skapa nya metoder egentligen för att fiska med selektiva redskap, och jobbar ihop med forskning och lite grann så. Så det är ett litet marincenter här, FF Nordens utvecklingscenter här på Smögen. Men nu ska jag åka på det. Häng med dig. Vi har ju sedan 2008 egentligen sysslat med skräp i havet och tittat på den biten, och har fått en helt annan syn på verkligheten än vad vi hade tidigare, så att säga. På 40-talet startades ju föreningar på Smögen. Det var ju så då att det var ju 400-500 yrkesfiskare på Smögen. Så då startade man två ekonomiska föreningar då, som då ägdes av fiskare och deras familjer. Och nu är det den som är kvar då, så att säga. Det är vi då, för sen slogs de tillsammans, de här föreningarna, när fiskarantalet och båtarna minskar. Och sedan nu, det som är kvar då, så att säga, det är FF Norden då som har servar de här fiskarna som är kvar här då, plus norra Bohuslän och även en bit söderut då, med just redskap och diverse andra produkter, så att säga, som behövs till fisket. Och vi har då en butik och vi har lite grann lokaler som de kan använda och som vi driver för fiskets skull då, så att säga. Skär du bort, Robert? Ska du inte ha ett? Och idag jobbar vi då, vi är 7 personer som jobbar i firman idag, och dels har vi då fantastiska möjligheter i och med att vi har, det är ju ett rätt så fritt yrke och ett ovanligt yrke. Vi är bland de få verkstäder som sysslar med fiskeredskap idag, så att det är i Sverige, så att det är väldigt, väldigt spännande, och folk är nyfikna på vad vi gör och allt det där. Så vi har mycket folk som kommer till oss och tittar och är nyfikna på vad vi gör. Här ser du ju en räkrist då. Går ju fisken upp i det hörnet då, och sedan så går den ut i den här tunneln då, så släpper den småfisken då. Den går ut i de här hålen och tar han bara den stora fisken då. Så detta är ju selektivt redskap på det viset. Vi hade gamla lokaler tidigare, men då sa vi att antingen får vi satsa eller också får vi lägga ner. Och då gjorde vi en satsning, och det innebar ju då att vi byggde till, köpte 4 fastigheter, och på den byggde vi våran verkstadslokal som finns idag då här. Så att det blir mycket mer lättjobbat. Golv och sånt där är syntetiska och väldigt, väldigt praktiska. Och det var trägolv tidigare, och nu så har vi helt andra förutsättningar för att jobba, så att säga. Så, det var det. Nu ska vi ta med sånt. När det gäller golv och när det gäller skyddsnät och all typ av nät, så att säga, som vi kan göra till andra saker då som behöver nät, så det har vi på övervåningen, och det har blivit har växt hela tiden. Så att idag så gör vi mycket nät till paddelhallar och till allt som har med idrott att göra, säga. Så det har blivit vi har så att säga fler ben att stå på idag än vi hade tidigare. Så här stora masker har man när man fiskar fisk, så då går all småfisk ut då, så behåller man den större fisken då, så att säga. Så att vi jobbar hela tiden med att utveckla fisket och dess möjligheter och få lov att fiska, så att säga. Det är det som vi egentligen tycker är viktigast för vår del. Det är att vi har en levande skärgård och att vi har ett bra yrkesfiske. Här är sånt gammalt material som ligger i säcken då. Och då har vi redan varit noga. Det här är PE. Nylonet lägger vi i en annan säck. Bara för att de ska få det enklare på
borta på återvinningen. Så att det är väldigt viktigt det vi gör på den sidan så att säga. Här har vi nylondelen då. Vi har ju sett, i och med att vi har varit här vid havet hela tiden på Smögen, så har vi ju sett vad som hamnade i havet. Och förut var det ju inte så märkligt, för då var det ju saker och ting som så att säga åts upp. Det var trä och det var papper och det var sånt. Men sen oljan och plasten kom till så har det blivit helt andra materialer. Och havet har ju ingen ställe att göra av det här, utan det blir ju kvar så att säga det vi tillför havet. Det är ju det som är olyckligt, är ju att det vi har inget ställe att lägga det i havet, utan det bara fylls på mer och mer och mer, och till slut så håller ju inte det, utan det blir ju en sån stor förändring så att verkligheten då är den att vi i framtiden inte har något hav som är levande längre, utan så det är det som vi har kommit underfund med ganska tidigt nu, att vi måste göra en åtgärd för att inte skräpa ner mera, utan istället ta vara på det som vi kan återvinna och återanvända, och det är ju det som är våran stora möjlighet när det gäller att vara redskapsbyggare, redskapsutvecklare. Det ser vi som vår framtid helt enkelt, och vår skyldighet vill jag påstå. För har vi en gång varit med och skräpat ner, så nu har vi möjlighet att göra det andra då, den andra biten, ta vara på det här och peka på den vägen vi ska gå. Så att det känner vi som egentligen en möjlighet i framtiden att få ett bättre hav och ett renare hav. För det, utan det så är det ju så att då dör ju mänskligheten helt enkelt, om vi fördärvar havet för mycket. Jag fiskar några humrar och lite grann så. Jag tycker det är väldigt... Dörjar några makrillar på sommaren och tycker det är bara att komma ut på havet en sväng eller köra runt lite grann, och sen om det nappar eller inte, det är ju roligare när man får en liten fångst i alla fall. Men idag så är det lite sorgsamt när man åker ut, när man inte kan få kokfisk som vi kallar, som vi fick förr i tiden på en pilk eller en krok eller så vidare. Men idag så är det så att säga, det är det vi har skapat. Vi har fått det som vi förtjänar nästan, att det blir ingenting om vi inte ser till att få ett levande hav med bra fiskbestånd. Alltså, måste det vara till någonting så att vi förändrar vårt syn på havet, för annars så kommer inte detta att fungera överhuvudtaget. Men allting hänger ihop alltså. Det går att förändra, det går att förbättra, och det går att ha kvar i fisket vi har om vi gör rätt saker. Och det är det som är så viktigt. Framtiden ser inte ljus ut, men det finns möjligheter om vi gör detta i tid. Och i tid menar jag att det är på några år här, så måste myndigheterna eller de som bestämmer sätta sig in i vad det är, vilka beslut, när de fattar ett beslut, vad det innebär helt enkelt. För att är det så att har du ingen kunskap om det här, då kan det bli fel, och det blir så stora fel alltså hela tiden. Det är inte pengar i sig, det man tjänar, som är det viktiga, utan det viktiga är egentligen hur naturen mår. Sen spelar det ingen roll hur mycket pengar vi tjänar på ett eller annat projekt eller vad vi gör eller någonting sånt som människor, utan det måste bli så att naturen får vara med och bestämma helt enkelt, och vi måste leva i symbios med naturen och havet, annars så kommer detta inte att fungera alltså. Och man har ju tagit beslut, och det strävas ju åt rätt håll på vissa ben, så det kommer ju att öka sig mer och mer, och jag ser faktiskt att i och med att det går att reparera det här, så ser jag en ljusning på det hela.